What up, mitt folk och ni andra som kollar på min YouTube-vlogg. I veckan så var jag hem förbi på min ö och did some stuff. Som vuxen, om man har körkort, om man har bil, finns det en regel som säger att nu jävlar, är det halt? Nu måste du ha vinterdäck. Och då säger man som vuxen, oh shit, jag måste byta till vita däck. Så jag åkte hem till min ö och bytte till vita däck. Så här är vi i ett garage på Gotland. Ska byta till vinterdäck. Har inga bultar med rätt storlek. Kaos, kaos. Bra, ska på. Slut. Get in and on. Awkward. Tillbaka dock. In Kalmar. Det var en snabb visit på ön och livet som vanligt igen. Det är toppen, bror. Nej, men det är bra, bra. Värste med att resa hem en dag var dock att jag inte fick gym. För att det finns ingen gym på båten. Det suger. Anyway, det var en snabb visit och nu är jag tillbaka. That's about it. Kommer ha fler vloggar om när jag startar min challenge på måndag och framåt, typ till jul. Jag har ett bra namn först. Jag har ett bra namn. Send it to me. Väldigt tråkigt att kalla det för Christmas challenge. Anyway, tack för att ni kollade på mina videos. Både mina gaming-videos och mina vloggar. Det är kul att göra det. Hoppas ni också tycker att det är kul. Annars, vi ses snart igen. See you soon. Thanks for watching. Vi ses snart. Bye. What the fuck is... Fucking skrink.